Vi var ju bjudna av japanerna. Och vi var 3, 4, 5 från Norden. Det var 3 från Sverige, Per-Erik Larsson, Lennborg och så var det jag. Och så var det Reikmarkolinen och så var det Brändan från Trysil. Men på hemvägen, då hade vi bestämt att ja, det spelar ingen roll om vi flyger 5 dygn till. Så vi for neråt till första stoppen var i Hongkong. Andra stoppen var i Bangkok och det var vi kvar ett tag. Och då var det onsdag kväll. Hörru Sixten, var ni ute nästan bort på nöjesresor? Egentligen kan man säga så att det var en sightseeingresa. Ja, och varmt var det. Jag vet, vi hade det var mot en minut långfort på den tiden. Så när vi kom i Bangkok, då droppade älmarna man skapade sig här. De var tätt. De släppte inte igenom något ut. Och sen, när vi for från Bangkok, då var det en lång väg, för då skulle vi flyga rakt över Indien, vi skulle flyga över Irak, och sen över till Grekland, Aten. Och det där tog ju rundliga tider med dessa plan. Och så flög vi till Rom, men då var det lördagen. Söndagen då skulle vi åka FN i Skellefteå. Där jag sett en flygmaskin en hel vecka. På dagtid. Men vad gjorde vi nattetid? Jo, jag försökte sova i värmen. Eller också var ute på sightseeing. Ja. Jo, så var livet då. Jag kom till Luleå på lördag kväll. Sen, mitt i natten. Bilen till Skellefteå. Ställde upp. På FN nästa dag på 3 milen. Och ut tidigt på morgonen, just som det ljusnade, var jag dit ut och körde 15 kilometer. För det skulle åka 3 mil på dagen. Tänkte jag måste ju träna lite grann. Och det skulle jag aldrig ha gjort. Jag skulle aldrig ha gjort det. För då, det var inte för långt, det var nästan en 5 mil. Så jag vann inte den gången. Men 1955 vann du också, Åsa? Ja, det stämmer nog. Ja, det har jag liksom dåligt. Var det då som det var dåligt väder i Smaga? Det var det. Ja, jag vet att jag pulsade i snö. Långa vägar där, men till slut så hade jag en hel koppel bakom mig. Och så jag vände mig om och frågade, ska ni inte försöka hjälpa mig spåra då? Men det var inget svar. Men jag gav svaret direkt, då ska ingen ha någon spår så jag började åka hit och dit och själv. Så man fick plöja själv. Det var alltså 1955 som skatingen uppfanns. Ja, någon bit var det väl så. Jo då, så kan det vara. Men jag åkte i Vasaloppet 1952. Och då var det kallt, jag var kallare än nu. Men det har varit regn och tö veckan före. Och sen var det kallt på lördagen. Och det var ju mitt före. Om jag fick göra någonting och sitta kvar på skidorna. Och vi var alla lika allihopa. Men jag hade en burk Utterströms ettan. Det skulle ju vara töpriset. Men den var felmärkt. Och när man värmer upp tjärkrister så är det lika om det är tjärskare eller tjär. Så jag smetade på ettan. Ja, det blev fint. Ställde ner skidorna när jag kom till start. Pam, så det var korsvart. Det var det rent. Helt utan balla startade jag. På blankisen och på Visernas bro. Och körde på det här ända till Mora. Men då började skruvarna komma fram mitt under skidan. Och den gången var jag var 20:e man. Och det priset har jag än kvar. Jag har det i fickan. En kompass. Ja, det här är verkligen.
här kom fram i veckan här, när jag hade hittat en låda. Trodde de i Mora då att det har varit på villovägar eftersom du fick ett sånt? Ja, de tyckte nog jag skulle ta kompassriktningen i alla fall ifrån Mora och hem, tror jag. För de anade väl redan då att morfaren skulle få problem framöver. För de skulle behärska skivmarknaden. De började importera, det var till slut så var det ju främre legion av Mora pojkarna. Men under tiden som vi ser på, då var de ju bara morfarare. Men sen för att hålla hegemonin levande, då var de tvungna att hyra in folk. Men Lima, vi stod oss bra. Det var bara Limfolk som åkte SM och så. Och det tror jag ingen klubb mäktar. Inte jag, absolut inte. Det är en märklig företeelse. Hör du det bästa minne från Vasaloppet? Var det det? Var det när du kom tvåa det året eller? Ja, på sätt och vis. Det var på sätt och vis så, det så att det gick ganska fort bitvis. Och mina servicemän, de hann inte med. Och jag åkte och åkte, fick inget dricka. Så jag till slut så snodde jag en. Och det skulle Janne Stefansson ha. Pang, sa det. Jag skrattade till och så fick jag väl lite en skratt. Det är ett bra minne. Och sen minnet före det då var att den där rackaren, han ska inte ha något dricka, hörde jag bakom mig. Och det där tyckte jag var en morfars röst som sa det. Och då brände jag av en grova kanon när jag kom i mål. Men den passade inte i kyrkan. Nej, Roland, men i alla fall så, men det fick jag ta tillbaka sen. Men det gick 30 år innan jag tog tillbaks den fadäsen då. Ja, men det är som sagt på 50 år. Ikväll, sen vi landade i Orsa och kom till Lima och for till Sälen för att åka Vasaloppet. Det var inga märkvärdigheter, ingen paraffin vandring. Ingenting, bara åk. Det hör ni gubbar, ni som ska iväg imorgon. Ni laddade alldeles på fel vis. Nej, det är inte fel, men det har utvecklats så att en vanlig person klarar inte av att falla skinnan snart. Och det märkliga är att man ska snart vara utrustad med gasmask när man har på vallar. Det förstår jag mig inte på riktigt. Har du Sixten nu några goda råd att ge åt de här som ska åka de 9 milen till Mora i morgon bitti? Här blir en fin färd. Grön Six, pang i bygget. Inga problem. Inga problem alls tror jag imorgon. Det kommer att följa loppet på tv. Det gör jag nu. Det har jag gjort igen. Kan du sitta still i soffan då eller är du uppe på golvet och stakar med? Nej, jag sitter absolut still. Jag rör mig inte någonting mer. Ja, i alla fall. Sixten, han gjorde 363 skidlopp i sin karriär. Och han har 134 segrar. Alltså en segerförmåga på 37% i de lopp man ställde upp. På pallen var du 263 gånger utav 363. Hela 73% av det lopp man åkte. Det är nog ingen som kommer att göra om det. Det som var en gång, det kommer alltid att överträffas. För att nu är det så att man ska åka på tvären, man ska åka på länken, man ska hålla på med alla möjliga tävlingsformer. Och då blir det ju så, jag vet inte hur många var det, 10 olika lopp på OS-jorden. Och vi åkte 4